lyckas väl med taktiken för att vinna idag. Med två Montana Kill som tränas av Thomas Malmqvist vid Jägersro. Sulken sitter Sulke Virtusen Erik Adilsson. Hur kommer loppet att utvecklas i början? Ja, det är väl det som alla undrar över. Vem av de två tar möjligen ledningen eller får den bra positionen som tvingar den andra att göra någonting? Det är ju det som så att säga, blir det, den frågan alla ställer sig nu. Det verkar som att du har bara de två som tänkbara vinnare. Nej då, det kan ju bli så hårt körning då med mellan som någon tredje kan vinna. Där lämnar bilen startfältet. Två Montana Kill mycket, mycket rask ut för Erik Adilsson. Rygg följer nummer 9 och In Shape först i andra spår. 4 Alfild Palema. Örjan Kihlström då vidare i tredje spår med favoriten 5 Pine Princess. Fjärde spår var det en bit för nummer 6 Rita Palema som nu hamnar ner i andra spår. Skickligt där av Berg att hitta den luckan. Två Montana Kill får nu 5 Pine Princess på utsidan. Var det en väntad öppning? Det blev de här två huvudkonkurrenterna som har hamnat längst fram. Men naturligtvis en klar fördel nu för ledande Montana Kill. Två Montana Kill, Erik Adilsson kommer upp till 500 meter där. Som hon inleder på en 13,1. Rygg på ledaren 9 In Shape, först i andra spår 5 Pine Princess. I andra utvändigt en av Karl-Erik Benders uppfödningar nummer 4 Alfild Palema. Tredje utvändigt sitter ytterligare en Palema-häst nummer 6 Rita Palema. Till invändigt ett Beauty Queen, fjärde utvändigt nummer 10 Pfeiffer Tuna. Nu är det helt plötsligt väldigt, väldigt stilt. Vad beror det på? Naturligtvis kan ingen av de övriga i fältet göra någonting nu eftersom att de riskerar att bli hängande resten av loppet om de försöker ge sig på de två huvudkonkurrenterna där framme. Kommer ur den andra svängen alltjämt med två Montana Kill i ledningen. Väldigt, väldigt långsamt tempo nu. Vi får en mellantid efter 1000 meter. Dit når hon på en 16,2. Det är inte speciellt märkvärdigt. Inte alls. Öppningen var väl hygglig 13, men sen har det lugnat ner sig. Och risken är väl att det här kommer att bli lugnt en bra bit till. Och sen blir det en ren speeduppgörelse. Och då är det fortsatt fördel för de två där framme. Fjärde utvändigt 10 Pfeiffer Tuna. Fjärde invändigt 12 Atas. Nice Girl Elsie spinner spår 7 In Shape. Har utvändigt om sig 11 Theodora. Då kommer ett avancemang från en tredje bänder uppfödda hästen nummer 3. Sara Palema med din bror Staffan i Sulkun allra sist nummer 8 push, men Sara Palema kan väl omöjligt räcka 700 meter kvar till mål, hon har 30 meter fram och inget tempo det varit. Nej, hon misslyckades att komma iväg i starten, blev hängande i tredje spår runt första sväng, kom inte ner, Staffan fick backa och hamnade sist och nu är det allt för långt fram. Och Montana Kill 5 Pine Princess där framme i andra utvändigt 4 Alfild Palema i rygg på ledaren 9 In Shape. I tredje spår nummer 10 Pfeiffer Tuna. 400 meter kvar till mål. Vem är drottningen bland de tre olika stona? Jag tror att det är ledande nummer 2 Montana Kill. Erik Olsson verkar ha full koll på läget. Han tittar hela tiden åt höger och upptäcker att 5 Pine Princess är en halv längd bakom nu vid upploppets början. Två Montana Kill, Erik Adilsson, 5 Pine Princess försöker. Övriga är chanslösa på seger. 9 In Shape får visserligen luckan. Två Montana Kill, 5 Pine Princess försöker gå i närkamp på utsidan. Och kommer ju också närmare. Upp på utsidan kommer nummer 5 Pine Princess. Hon fixar segern. Det var sannoliken imponerande gjort av nummer 5 Pine Princess. Hon är bäst bland de tre organisationerna. Jag håller med dig. Mannen bakom hästen heter Nils Sylvén, han är delägare och tränar och visar nu sin glädje kort efter mål. In på innerplan och se vad som händer. Ja, en kullerbytta i glädjen och det är naturligtvis han väl värd att få visa sin glädje här efter den prestation han gjort som har tränat fram den här fina Pine Princess. Vad sätter du för betyg på hennes insats idag? Så många stjärnor som finns tillgängliga. Jag trodde ju att hon skulle få svårt att vinna det här loppet. Montana Kill fram i ledningen hade fått ett mycket bättre loppet. Men Pine Princess visade att hon är årets och bästa sto. Hon är treåringarnas stjärna och drottning. Ingen tvekan om det. Örjan Kihlström i Sulken. Studera Nils. Ja, tack så du har. Tack. Det var en kullerbytta som satt där den skulle. Ja, det gjorde den. Du berättade kort om hur du fick fatt i den här underbara hästen. Ja, jag köpte den på annons i travronden för 2,5 år sedan. Kostade? 25 000. Hur tusan får du fatt i det här? Hur får du fram det här resultatet? Jag tror det är idogt arbete, bra social tillvaro, bra mat, bra träning. Har du varit lyckligare någon gång i ditt liv, Nils? Nej, har jag inte. Vi får ju prata en stund med Örjan också. Ja, gör det. Grattis. Tack så bra, tack. Jag hoppas ni ser det eleganta kyssmärket han har på kinden. Välförtjänt, Örjan, va? Ja, jag hoppas det. Du, genom sista kurvan, då såg du inte ut som en vinnare. Nej, men hon kändes faktiskt rätt så bra. Jag vet att hon alltid håller farten till mål. Och Erik såg ut att köra i stort sett vad han hade med Montana Kill. Så att jag hade faktiskt lite förhoppningar även då.
Från start hamnade i tredje spår genom första kurvan och sen landade du då utanpå Montana Chill. Det var inte mycket att göra åt det. Nej, det var väl ganska väntat att jag skulle vara tvungen att köra fram med dödens förr eller senare. Och nu blev det på en gång och ja, det var inte så mycket att göra åt det. Du verkar cool och Örjan. Det här var i alla fall det värdefullaste storloppet i Europa. Om du jämför det med storchampionatet som du har vunnit tidigare. Ja, det är väl ganska likvärdigt tycker jag. Det här är det största för treåringarna och storkampionat för fyraåringarna. Så jag tycker att det är ganska likvärdigt. Och nu ska du ut och byta häst. Ska ut med Vikings Gustav i kriteriet. Går det bra att ladda om? Ja, det ska inte vara något problem. Grattis till det här och lycka till med Vikings Gustav. Tack så bra. Nummer 5 Pine Princess vann Svensk Travbox 1998 och 800 000 kronor. 2 nummer 2 Montana Chill, 3 nummer 9 In Shape. Vinner också 3,31. Segertiden är 15,5. VFN-värdet inför den sista avdelningen 2120 kronor. Vi gick då för Karl-Erik Benders uppfödningar. Johans egenägna Rita Palema slutade 4 och Alfred Palema 5. Sara däremot, hon blev oplacerad. Här eventuella dagens dubbelodds. Lägst odds betalar nummer 3 Jidde Palema. Tätt följd av 2 Home Alone och 5 Vikings Gustav. Eventuell VFN-utdelning även här är 3 Jidde Palema favorit.